Hej allihopa och välkomna till vårt första avsnitt. Ja, alltså verkligen. Välkomna till vårt första avsnitt och det kommer handla om varför vi två valde att tågluffa och fördelarna med att tågluffa helt enkelt. Men vi kan väl börja med att prata lite om bakgrundsinformation och lite fakta om just tågluff. Men det var i alla fall i början av 70-talet som många stora tågbolag i Europa gick samman för att sälja ett gemensamt tågkort för främst för ungdomar under 21 år. Men sen så har den här åldern höjts lite successivt. Sen har även vissa båtbolag gått med på det här, så man kan använda kortet på olika färjor runt om i Europa. Men det var väl i början, första hälften av 80-talet som det var som störst. Ja, som tågluff hade sin storhetstid, om man ska säga. Och jag tror att det var bara under ett år då så såldes det lite drygt 100,000 Interrail-kort bara i Sverige. Så mycket? Men sen så gick det väl lite neråt igen så, och det kan ju bero också på att många valde att flyga. Ja, det blev väl billigare. Men i alla fall 2007 tror jag att det var. Då bestämde sig Interrail då för att göra om olika saker, införa nya priser, ta bort gamla zoner som fanns i Europa. Förnya hela grejen lite. Precis, de gjorde liksom flexiblare reslängder och olika typer av biljetter och sådär. Men nu känns det i alla fall som att nu på senare, bara de senaste åren, så har det blivit populärt igen. Precis. Många i vår ålder har varit ute och tågluffat, eller i alla fall pratar om att de vill göra det. Så det är så kul. Det känns som att det blir vanligare och vanligare igen. Men kanske inte bara mellan alltså folk i vår ålder, utan även barnfamiljer. Barnfamiljer blir allt vanligare, och sen så, det säljs ju också nu rabatterat pris för pensionärer till exempel. Så det är verkligen bra. Det är så kul. Jag menar, de har ju tid. Ja. Alltså vi valde ju att tågluffa. Alltså varför vi valde att tågluffa var ju för att vi ville göra något annorlunda. Något som skiljer sig från våra tidigare resor. Liksom. Vi hade väl båda gjort lite mer vanliga typer av resor då. Weekendresor eller charterresor. Ja, precis. Där är det så här ett resmål och du vet vad du ska, du vet vad du ska göra. Du vet vad du ska äta typ. Alltså nej, inte riktigt. Lite åt det hållet. Så att vi känner att vi ville göra något lite annorlunda och se väldigt mycket. Kanske utmana oss själva lite också i resan liksom. Precis. Man har ju, eller jag hade i alla fall, du hade också lite så här klassisk bild av typ hur tågluff ska ha det. Ja. Av dels hur tågluff ska gå till och typ vilka som tågluffar, vilken stil man ska ha. Hur man ska tågluffa, kanske det ska vara väldigt spontant, du ska bara åka iväg. Ta in på hostel och lite så. Ja, det behöver man ju inte. Alltså, nej, absolut inte. Mm. Vi valde till exempel att planera väldigt noggrant. Ja, för att det passade oss bäst. Ja, att ha en strukturerad plan liksom, för resan. Så. Så det går verkligen bra om man vill det. Precis, eller om man vill ha en liksom spontan resa rakt igenom och kör. Alltså, gör det i alla fall. Absolut. Men om vi då ska lista lite fördelar då. Ja, första fördelen är att man får se och uppleva så mycket på kort tid. Och man kan liksom välja att så här åka korta sträckor, man kan åka långa sträckor och variera det där lite. Och på så sätt. Det är väldigt smidigt att ta sig fram och sådär. Ja, för att nu känns det som att tågrälsarna och tågnätet är väldigt utvecklat. Mm. Och sen självklart så, vi tycker ju alltså Europa är alltså fantastiskt som kontinent. Bara det är ju en fördel. Vilket man kanske inte alltid tänker på. Nej, det finns så mycket i Europa och att Europa har väldigt mycket att erbjuda som man kanske inte tänker på innan. Nej, precis. Förrän man kanske är ute och reser eller har hört från folk som har varit ute och reser. Liksom. Så var det i alla fall lite för oss. Sol och bad och storstäder. Öar. Storstäder. Storstäder så. Eller så här, små byar. Alltså, det finns liksom väldigt blandat så. Men nästa fördel är att det är extremt socialt. Alltså, när man är på tågluff så är man social. Det blir automatiskt så att man lär känna folk och man pratar med folk man träffar på tågen. Andra som tågluffar liksom. Man ser ju liksom, okej, där har vi tågluffare. Och där tror jag inte alls det är något problem att resa själv, vilket flera av mina kompisar har gjort. Och sen självklart är ju en fördel att det är väldigt, väldigt prisvärt. Alltså verkligen. Man får ju så mycket valuta för pengarna. Ja, alltså man köper ju sitt tågkort och sen alltså, liksom, resorna ingår ju på tågkortet. Ja, precis. Så det är ju en engångskostnad där liksom.
man har ju ganska lätt att, eftersom att det är prisvärt, så har man ju lätt att uppskatta så här, ah, vi kanske ska göra om så här mycket pengar, då vet man det. Men ja, vi kommer säkert prata ett separat avsnitt om pengarna och budget. Ja, precis. Men i alla fall så är det väldigt prisvärt. Mm. Och sen en annan fördel är ju att det är att man får uppleva många olika kulturer på en och samma resa. Alltså, man kommer in i en slags vardagsrytm. Ja, det tycker jag också. Alltså, verkligen. Att man rör sig ganska mycket i de områdena där det bor mycket lokalbefolkning. Mm. Och om man bor till exempel hos en... inte värdfamilj, vad heter det? Om man bor hos en Airbnb-värd. Typ. Ja, man kan ju bo som inneboende. Ja, inneboende, exakt. Mm. Då får man ju verkligen testa på att prata med lokalbefolkning och få tips från dem. Och det gjorde ju faktiskt vi på ett ställe. I Prag. Ja, precis. Och det var ju jätteintressant. De var ju så mysigt. Jättemysigt, de var jättetrevliga och sådär. Ja. Och sen nästa fördel, alltså det var vi lite inne på redan på första punkten där, att man upplever ju väldigt, väldigt mycket och får se väldigt mycket under själva tågresorna, under tågresornas gång. Så. Ja, alltså det är ju inte tråkigt att man liksom att åker tåg. Nej. Nej, alltså även fast en tågresa är länge så känns det inte så länge, för att man får se saker. Man upplever väldigt mycket från tågfönstret och se olika typer av miljöer. Och ja, exakt. Eller att man byter tåg på något ställe där man ska vidare sen, och där kan man till och med hinna se en stad eller ett tågbytesplats. En till fördel är att man utvecklas så mycket som person under tågluffen. Det gör man absolut. Alltså jag känner när jag kom hem att wow, jag har en ny person. Nej, inte ny, men jag kände att man är säkrare liksom. Ja, man lär sig väldigt, väldigt mycket av att resa och ta sig fram på egen hand. Mm. Fråga sig fram och liksom, man känner sig, man blir ju mer och mer bekväm med det under resans gång. Alltså man har ju ingen att luta sig tillbaka på, utan det är så här, ja, man ska sköta det själv liksom. Ja, precis. Men nästa. Ja, alltså det är ju en ganska självklar punkt att det är ju ett väldigt, väldigt miljövänligt sätt att resa på. Det vet ju de flesta liksom. Så. Och det finns inte så mycket mer att säga. Nej, om det är ju, om man jämför med både flyg, framförallt flyg då, men även bil och buss, så är det mycket mer miljövänligt med tåg. Ja, inte lika mycket utsläpp helt enkelt. Nej, alltså. Det finns ju så mycket och man får allt på ett och samma kort. Och som vi sa förut också, det här med Europa erbjuder väldigt mycket. Att du får ju allt det här på en resa. Ja, precis. För att det finns någonting som funkar för alla liksom. Om man är ett gäng som åker, så tror jag att någon kan bli... Alla får sin vilja liksom. Ja, det blir lite så. Och man kan ju välja att nischa in resan på ett specifikt tema. Eller ja, man ska säga. Ja, eller om man är ett gäng som är väldigt kulturintresserad, ja, då finns det liksom... Ja, mycket museum och mycket att se i storstäder och så. Eller om man sol och bada, så finns ju så många ställen man kan åka till. Och precis. Man kan göra det mer som en festresa. Ja, exakt. Det kan man ju välja lite rutten, alltså utefter. Men det kommer vi säkert också prata om. Eller det kommer vi prata om i något avsnitt. Så det var väl våra fördelar med att tågluffa. Så det finns ju såklart många, många fler som sagt. Men det var väl de vi liksom kommer på nu efter att vi var ute och reste då. Exakt. Så tack för att ni tittade, och glöm inte att prenumerera på vår kanal. Nej, precis. Så ses vi väl nu. Nästa avsnitt. Ja. Så får vi se vad det blir för ämne då. Ja, får vi se. Men ha det bra, vi ses. Tills dess. Ha det bra. Hej då.